Annie så tänkte jag ge det Color of the Rainbow tag. Och det går ut på att man tar alla regnbågens färger plus typ multicolored som är så här blandad färger. Och rosa. Och så ska man ta typ favoritprodukt som är grön, alltså sådär. Och jag tyckte den här verkade rolig så jag ville göra en topp. Var väldigt svårt att hitta men jag skramlade ihop till sist. Och jag vet inte om jag behöver stressa igenom bara för att en av mitt minneskort har jättekonstigt slutat fungera. Så jag har ett med mindre gigabyte på så. Vi börjar med röd. Och det är Victoria's Secret Pure Seduction Body Mist. Och det är Red Plum and Freesia. Den här luktar jättegott och fräscht. Och ja, den luktar bara jättegott. Och den gillar jag. Jag älskar som sagt Victoria's Secret Body Mistar. Sen, alltså jag tar random månen för jag kan inte. Sen är grön. Och då tog jag min Garnier Skin Naturals Night Cream. Och alltså den är lite limegrön inuti. Jag älskar att ha såhär nattkräm på mig bara för att det känns mycket bättre då. Och det återfukter och yes. Sen är blå. Då tog jag lite ljusblått. Ett nagellack från Essie. I färgen Borrow of the Blue. Så här ser det ut närmare. Och det är superfint och jag älskar det här nagellacket. Sen är det typ så här marinblå. Jag vet inte vad den heter direkt så ja. Men då är det The Rocketh William Express Mascara från Maybelline New York. Borsten är väldigt stor och den är verkligen superbra för den fördelar och ger längd. Den är så här typ lila. Det var någonting så att jag ser jättedåligt komma ihåg färger. Men då är det till mascara. Det är Maybelline New Yorks The Falsies Feather Look William Express. Och den är väldigt bra om man inte överarbetar den för då blir det lätt att man kletar ut på typ. Att man får mycket på ögonlocket så man får vara väldigt försiktig för den är väldigt lätt om man säger så. Borsten ser ut så här och ja. Men den klumper faktiskt inte och just den är så här väldigt böjbar. Sen är det ett Carmex och det är färgen gul. Det är ett Moisturizing Lip Balm och det tycker jag är väldigt bra. Det luktar typ så här tigerbalsam. Men jag gillar det här och så det gillar jag. Färgen rosa, då tog jag min Body Mist från Victoria's Secret i lukten Sheer Love. Och den här luktar jättefräsch, det är min favorit. Det är White Cotton and Pink Lily. Och ja, den luktar superhärligt. Jag älskar den här av alla mina Body Mistar. Sen orange så tog jag en Body Scrub från The Body Shop. Och det är Mango. Den här vann jag på en giveaway. Lukter gott och den är jättebra för den liksom, nu börjar den torka lite, bara för jag inte använt den på ett tag. Men annars så är den superbra om man, alltså huden efter, den är så himla len så man bara. Är en multicolored, då tog jag ett par skor som är typ lite rosa, grå, svart, vit. Ja, det var typ den enda saken jag hade mycket färg på. Det är mina springskor, de är jättesnygga, sköna. Det är från märket Asics och jag älskar de här skorna så himla mycket för de är så himla bekväma och yes. Ja, det var den här taggen. Jag hoppas verkligen ni gillar den. Så kan ni ge en tumme upp om ni gillar mina videos. Kom ihåg att prenumerera, kommentera och ja, ni får det så superbra så ses vi i nästa video. Hejdå!